10 000 mil, eller 2,5 varv runt jorden. Så långt sträcker sig alla de vägar Trafikverket ansvarar för i Sverige. En vanlig dag åker närmare 4,5 miljoner människor bil och 1,3 miljoner ton gods fraktas på lastbilar. Vägarna tar oss hela vägen fram och knyter ihop människor med näringsliv, service och fritid i hela landet. Över hälften av våra vägar är mer än 50 år gamla och vissa är fortfarande anpassade för trafiken som var då. De senaste 30 åren har trafiken nästan fördubblats och slitaget på vägarna har ökat. Trafikverket uppskattar att ungefär 400 mil väg är i dåligt skick. Att vägarna fungerar är avgörande för tillgängligheten. Det är en förutsättning för att samhället ska fungera. Det är därför vi underhåller och vårdar våra vägar i hela landet och bygger nytt när det behövs. Så att alla kommer fram smidigt, grönt och tryggt. Nu och i framtiden.